Nu får du vända dig om. Jag tycker det är så fruktansvärt bra. Allihopa. Jag dör. Alltså in i märgen. Jag ryser bara jag säger det. Jag gråter. Alltså helt underbart. Jag gråter. Helt underbart. Äkta kändes det. Verkligen äkta. Det här var vårens höjdpunkt. Ja, det var så. Så bra. Ja, jag är helt tagen. Och den här utstrålningen ni har, vi smittar ju av sig något så makalöst. Man är ju glad hela dagen nu. Ja. Det var alltså så fantastiskt, och vilken repertoar. Alltså det, man blir så glad så. Ja. Vilken fantastisk familj, vilken fantastisk musik. Ja, alla är världsklass, verkligen. Ja, jag är arrangör för den här föreställningen just på Lunchteatern här i Göteborg. Och jag har en övertjust publik som tycker att det här är det bästa, det var årets höjdpunkt. Och man har fått uppleva så många olika genrer, och det är helt otroligt att man kan bjuda sin publik på en sån där varm, generös och otroligt med sånt artisteri som jag tror man aldrig kommer att få uppleva. Det är helt fantastiskt. Så att, ja, tveka inte att se den här föreställningen, köp in den, det säger jag bara.